Oroar du dig för miljön och växthuseffekten och sånt? Ja, inte jättemycket. Lite grann ibland. Mm. Tycker du att du gör tillräckligt för att stoppa växthuseffekten och sånt? Jag skulle nog kunna göra mer. Ja. Oroar du dig mycket för miljöförändringar och global uppvärmning och sånt? Absolut. Ja. Det är hur farligt som helst idag. Era barn kommer att uppleva det här mycket, mycket värre än vad vi har gjort. Men jag är lyckligt lottad, jag lever nu, kanske max 50 år till. Va? Men... Och nästa person vi intervjuade föredrog att vara anonym. Tror du att det är vi människor som bär ansvar till klimatförändringar genom att släppa ut alldeles för mycket koldioxid i atmosfären? Ja, det tror jag verkligen inte. Oroar du dig mycket för det här? Ja, jag kan knappt sova om nätterna och det är verkligen jobbigt. Ja, det kan jag tro. Vad gör du för att påverka saker? Jag källsorterar och jag försöker åka så mycket kollektivt som möjligt. Och sen handlar jag bara ekologiska varor. Mm. Tycker du då att du hade kunnat göra mer? Ja, det hade jag säkert kunnat göra och... Jag vill kunna påverka andra och göra mer också. Mm. Det är ju trots allt någonting som påverkar oss allihop. Vad gör du för att påverka det här så det inte blir sådär i Himalaya och allt? Ja, jag har bytt från oljeuppvärmning till jordvärme. Vi källsorterar, vi kör minimalt med bil. Mm. Det är jättebra. Tycker du att du skulle kunna göra mer? Eller? Absolut. Det finns helt säkert många saker. Sluta köpa all den plastgrejen som finns omkring. Oroar du dig mycket för miljöförändringar och global uppvärmning och sånt? Ja, det gör jag faktiskt nu när man läser det i tidningar och man hör det i TV. Ja. Gör du någonting för att påverka detta? Nej, vad ska jag göra, en gammal kärring? Ja, vad kan man då egentligen göra? Jo, man kan då... använda lock vid matlagningen, som när man kokar pasta så går det mycket snabbare och man förbrukar mindre energi. Man kan också låta den varma maten svala innan man ställer in den i kylen och frysen. Drick kranvatten istället så sparar du 2 kilo koldioxid per 25 flaskor du dricker. Tvätta i 40 grader istället för 60 så sparar du naturen på 100 kilo koldioxid om året. Om du åker tåg mellan Malmö och Stockholm istället för att flyga så sparar du 89 kilo koldioxid per passagerare. Ja, det finns ju en hel del saker man kan göra för att minska sina koldioxidutsläpp. Men vad gör du? Tick-tack, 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 tuck, tick-tack, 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 tick-tack. Vad man inte ska göra.